10 utav 10. Så jävla slip. Det här är nyfaret redan. Kolla vad fin. När jag dör så vill jag att ni lägger så mycket highlighter på mig. Jag vill inte vara den som är den, men jag passar för jävla bra i lila, eller? Och sen böjer du upp de här motherfuckersarna. Oj. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa H&M Beauty efter att de har gjort om allt sitt smink igen. Och jag är så himla taggad. Jag var på H&M's butik här i Kalmar idag och köpte saker för över 4000 kronor. Jag har bland annat köpt massor utav färger av deras satin läppstift. Jag har också köpt massor utav färger av deras matta läppstift. Vi har blush, vi har bronzer, vi har lite stick, vi har highlighters, vi har 4 mascaror. Vi har också lite ögonprodukter, vi har brynprodukter och det bästa utav allt, de har äntligen släppt Perfect Hydrating Foundation för 129 kronor. Lika bra, nu blev jag alldeles till mig, som den alltid har varit, hoppas vi på. Det här har varit en av mina favoritfoundations någonsin. Speciellt i den här prisklassen, men wow, så mycket video med den här. Men de tog bort den, redo ut den, och nu är den tillbaka. Om det är efter popular demand eller om de har formulerat om den, det ska vi ta reda på i den här videon. Och jag tänker att vi helt enkelt bara hoppar in. Om du inte vet vem jag är, tjing tjing, jag heter Margareta och jag driver här, ni är på kanal nu, Sveriges största svensktalande skönhets-youtube. Vi fokuserar på skönhet, smink, hår, hudvård året runt, och idag så är det alltså H&M Beauty som det gäller. Och i den här videon så tänkte jag att jag kommer tävla ut till 2 personer, 1000 kronor styck då, till 2 olika personer i presentkorten. Ni kan köpa givetvis vad ni vill på H&M, men jag tänker då alltså att ni ska kunna välja vad ni vill på H&M Beautys nya lansering. Jag hade tänkt att köpa ett litet kit och sen så insåg jag skit samma. Så du kan alltså vinna den här. Det är bara till 2 utav er här. Alla regler exakt hur ni tävlar står nere i min beskrivning om ni är sugna. Det är väldigt väldigt simpelt. Och jag hoppas att ni är lika taggade på mig som H&M Beauty, eller på H&M Beautys rebrand, som jag är. Är ni med mig? Nu hoppar vi in och börjar, och jag vet inte ens vart vi ska börja. Jag tror vi börjar i den här änden för att jag är så taggad. Det här är alltså H&M Beautys Perfect Hydrating Foundation. Jag har valt den i 2N, det är den jag alltid frågar när jag ska ta av med den här lädertröjan, för den gnisslar lite, eller det är plast givetvis, det är inte riktigt läder, men den liksom låter lite. Jag undrar om ni kommer att störa er på att jag har den på mig. Men det här är alltså Perfect Hydrating Foundation. Den kostar 129 kronor och jag valde den färgen som jag alltid har varit tidigare. Förpackningen ser exakt likadan ut som den alltid har gjort. Nej men alltså jag vet inte, jag har höga förhoppningar om att det här kan vara precis samma, att de bara insåg vilket misstag de gjorde genom att discontinua denna. Så låt oss då se om den här är lika bra. H&M Beauty har ju smink för alla kategorier, men jag har inte valt att köpa riktigt allting, för ni har sett mig göra H&M Beauty videor genom åren, men jag har köpt allting nytt och sen så slängde jag, alltså allt det nya som har släppts nu, och sen då så slängde jag in bland annat den här, för att jag kan inte vara den enda i hela världen som har saknat den här. Jag bländar ut den här med svampen ifrån All I Am. Jag har ingen svamp från H&M Beauty sådär. Det jag spontant kan säga är att 2N är bra mycket ljusare än vad den har varit. De kan också inte ha ändrat formulan utan utan färgvalet, men jag tror kanske att de har ändrat formulan. Okej, jag bländar ut den här så ska vi se. Jag upplever, och nu är det ju som sagt ett tag sedan jag hade den här foundationen eftersom den har varit borta, jag upplever att den har en annan doft. En ganska stark annorlunda doft, och 2N som jag har använt i alla år, om inte minnet bedrar mig alltså, är bra mycket ljusare än vad jag minns den. Okej, jag har alltså ingenting annat på huden än H&M, alltså jag har gjort min hudvård i morse givetvis, men jag har ingenting annat på huden än den här foundationen. Den är väldigt väldigt fin. Är den likadan som den alltid har varit? Åh, jag tror inte det! Alltså den är verkligen jättefin, och det står ju då att det ska vara en skin conditioning sheer coverage foundation med SPF 15. Jag skulle definitivt säga att det är en lätt täckande till svag medium, kanske alltså lite mer än lätt, men kanske inte riktigt medium. Fin finish, jag skulle säga att 2N är lite ljusare än vad den har varit, men den är väldigt väldigt lik i alla fall i formula mot den gamla, om de nu har gjort om den. Den är väldigt väldigt lik. Man får inte glömma bort heller att min hud kan ju också ändras väldigt mycket sedan jag testade den här sist. Men det här är verkligen
handen på hjärtat, är utav mina mest använda foundations genom tiderna. Det är få produkter som jag har rekommenderat så många i så många videor. Alltså så många gånger i så många olika videor. Jättefin produkt. Jag tror definitivt att den är lik nog om de har valt att formulera om den. Men den kan vara precis samma också. Jag behöver göra lite mer digging på det. Okej, så när det kommer till bassminket då, så har ju jag en puderbronzer. Det här är alltså den matta bronsen i light. Sen har jag köpt två stycken puder blush och två stycken puder highlighters. Det finns också ytterligare en shimmerig bronzer, men ett, jag har bara ett ansikte, och två, den fanns inte på min H&M. Jag vet inte om den var slut redan eller om den inte har kommit in i lager än. Det kan inte jag svara på, men oavsett så finns det ju också då de här do it all sticken, och det här är color stick for cheeks, lips och eyes. Men de enda färgerna som fanns inne på min lokala H&M är highlighter färgerna, så det köpte jag två stycken. Så jag tror faktiskt att jag kommer köpa dem innan jag lägger bronsen, bara för att det är puderprodukt och det här är den krämprodukten jag har. Det finns i alla fall också, vi ska se om jag kan öppna de här. De här finns också i, jag får använda en liten sax för det är lite plast här. De här finns också i blush, men de fanns inte på min H&M. Och vill ni jättegärna se dem, då gör jag en short här på YouTube eller en Instagram eller båda, ni vet, där jag också testar rogen. Men det här är alltså, här kan vi nog få en allmän feeling av hur sticken är. Och det här är alltså do it all stick i Pearl Glow och Rosé Gold. Och båda de här kostar 99 kronor styck. Oj vad fina, jättefina. Ser väldigt mycket ut som deras, oj vad fin. Ser väldigt mycket ut som deras gamla formula. Alltså de har haft sådana här stick tidigare. Här kan det nog bara vara så att de har ändrat, ska man säga. Jag tror att jag börjar med den här som heter Rosé Glow. Och jag målar den här rakt på min kind. Oj vad fin. Och sen så smälter jag in den först med fingrarna, för att verkligen smälta in den i basen. Oj vad fin. Damn. Jag tar också lite på fingrarna, bara lägger lite här på min näsa och på högerpunkterna. Jag tror för övrigt inte riktigt att foundationen är den samma, för att den har inte jättemycket lyster i sig, och den tidigare har verkligen haft supermycket lyster i sig. Jag går bara över sen kanterna med svampen, men den har smält in jättefint. Oj oj oj. Oj oj oj, jättefint. Okej, jag måste definitivt, jag kommer definitivt, nu tar jag en annan färg bara. Jag kommer definitivt att testa krämblushen, kan jag säga. Jag kanske får beställa på nätet, för de här är enormt fina. Kolla. Lägger lite grann här på nosen på hela. Oj oj oj, lite på fingret. Oj, inte på den sidan, sorry. Ska inte blanda ihop dem så ni får se skillnaden. Går över med svampen. Och här ser ni då. Jag lämnar hakan lite så vi bara kan se hur puderhighlighten ser ut på egen hand sen också. Wow. Jättefina krämhighlighters. För 99 spänn också. Ni kan absolut inte ha den här highlightersticken på någonting pudrigt, för den lyfter basen lite grann. När basen är så lätttäckande som den här hydrating foundationen är, då gör det inte så jättemycket. Men hade man haft en produkt som är mer fulltäckande och torkar ner, en mattare bas, då kommer de här inte vara fina, kan jag säga. Och jag kan också säga att de här är rätt så oljiga i formuleringen. Alltså förstår ni vad jag menar, att de är... En krämprodukt kan antingen vara vattnig och typ torka ner, men det här är en väldigt oljig, väldigt fet produkt på huden. För min torra hud, 10 utav 10. Jag har inga klagomål, jag skulle inte ändra någonting. Och för 99 spänn hörni, det tar vi en slurk julmust till. Åh, julmust, snälla, jag kan dricka det året runt. Absolut ljuvlig produkt. Okej, next ut är då alltså Bronzed Actually Pressed Powder Bronzer. Och jag kände på den här i butiken. Huh, det såg riktigt lovande ut. Som sagt, de har ju då också en, de har tre färger på bronserna. Tre färger på bronserna. Och den fanns i mattformula, den har jag köpt, som inte såg jättematt ut dock. Och sen har de också då en, oj vad fina de är. Sen har de också en skimrig formula. Men alltså, kolla ett färgvalet på, bara sätta om det här färgvalet på en ljus bronzer. 10 utav 10 kan jag säga direkt. Förpackningen är så jävla slik och snyggt. Mycket bättre än den här glansiga, ni vet, svarta som de har haft innan.
Zing zing. Jag tar en stor fluffig pensel. Det här är 07 från Kiko. Oj, ja, det här är ny favorit redan. Jag säger det bara nu. Kolla. Vilken perfektion till färg på min pale ass white person skin alltså. Okej, älskar. Den är perfekt. Kom ihåg att det här är en bronzer, inte en contour. Och den är så jävla härligt varm utan att bli dunderorange på mig. Jag skulle också definitivt kalla den pigmenterad. Det är mycket pigment i liten skala liksom. Eller vad ska man säga, det är mycket pigment trots att det är en väldigt ljus bronzer. Och den blir, jag kan säkert cheera ut den här betydligt mer om jag vill det. Cheera ut menar jag alltså, så att den inte blir riktigt lika pigmenterad. Älskar förpackningen, älskar också spegeln här i är crisp AF. Jag lägger lite grann på näsan så att det ser så platt ut. Wow! Nej! Jag går alltid över med svampen. Väldigt lätt när det är puder på kräm dock, så att jag inte lyfter någonting. Men jag vill alltid bara smälta ihop allting. Lägg av. Lägg av! För helvete! Det är skitfint! Okej, okay. Nu är jag bra. Fjantig igen hörni, men wow! Den är svinfin, okej. Okay. Älskar. Älskar, alltså gud nu. Det här blir jag så ledsen på H&M då. H&M har ju då i Sverige, eller i alla fall inte för mig, några reklamlänkar. Så jag kan aldrig länka någonting från H&M och tjäna pengar på det. Jag kan liksom aldrig, jag har betalat över 4000 kronor för den här videon. Jag kommer aldrig under några omständigheter få tillbaka de pengarna. Och ändå så är jag typ inte ens arg på det. För att det här är en så jävla fin produkt alltså. Vi har ju då highlighter och blush. Jag har köpt två av varje. Jag tror att vi börjar med att öppna blush. Det är två stycken satineblush, vilket betyder alltså att de är inte glittriga, men de är inte heller matta, förstår ni, utan det är en... Oh, kolla vad fina! Okej, okay, lol. Jag trodde alla skulle se likadana ut. Men kolla, det här pudriga matta rosa, lägg av! Nu är det någon som smsar mig. Det här är alltså, det fanns 8 eller 9 färger tror jag. Det här är Pinch Me, är det här. Och sen så köpte jag Meet Cutie. Oj, vad grå! Såg den där? Så där grå såg den inte ut i butik. Oh. Jag tror jag blandar ihop dem. Fuck it. Jag tar samma pensel. Jag tar lite dutt. Oj, de är pigmenterade kan jag säga. Jag blandar ihop dem. Jag lägger av lite på handen. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, mycket blush. Jag tar lilla beautyblenden. Och trycker in att i huden. Oj, oj, oj. Blush var min, mitt kodord idag är rouge. Jag bara det jag ska skriva i thumbnailen. Blush. Ja, kommer nog mjuka upp det ska ni se. Okej, vad är det här? Okej, jag vill verkligen säga det att H&M är ju verkligen ett multimiljardföretag. Vilket är ju verkligen så här, de borde släppa så sjukt bra produkter. Det har de inte alltid gjort. Men med det sagt, här tar vi ju revenge kan jag säga. Nu ångrar jag typ att jag inte köpte lite fler såna här. Men det är väl inte för sent sen. Jättefina rås. Förpackningarna sjukt fina. Alltså tycker ni inte det? Kolla bara. Jag vet inte om ni inte ser så bra. Men de är jättevackra. Alltså de är så fina. Okej. Okay. Lord have mercy. Vi fortsätter på highlighterna och hoppas att de här är lika fina. Även här, jag tror att det fanns 4 highlighters. Jag valde att köpa 2. De 2 ljusare. För det första, förpackningarna. Ljust rosa. Jag älskar också, måste jag säga, att det är olika... Förstår ni? Att det här är highlighterna, det här är rougen, förstår ni? Och att det här är bronsen. Alltså att det är enkelt att skilja på dem i handväskan liksom. Att nu letar jag efter min highlighter, nu efter mitt rouge. Jag gillar det samtidigt som enhetligt, du vet, det är H&M Beauty på framsidan, det är det här matta. Oj vad fin. Jag köpte då 2 highlighters, oj vad fin. Oj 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 oj, jag köpte då 2 highlighters. Det här är Glass Slipper och det här är
Beam Me App. Och jag vill börja med, oj nu satt jag nageln i den där. Geni. Jag börjar med att swatcha. Halleluja. Okej, vi tar en flare highlighter pensel. Och nu så tänker jag då, nu ser båda sidorna rätt likadana ut i highlight, för jag har ju lagt rouge och sånt över. Men jag kör varannan sidan då. Jag börjar på den här sidan nu. Ohoho! Kolla på den! Det här är alltså Glass Slipper, som är en ljus, ljus rosa. Lägg av. Jag orkar inte mer nu. Det är bra. Jag tar den här. Jag vänder på penseln bara, jag byter inte pensel. Jag bryr mig inte tillräckligt om det. Det här är alltså Beam Me Up. H&M har alltid gjort extremt bra highlighters. Alltså extremt bra highlighters. Där ser ni i alla fall verkligen skillnaden på färgerna skulle jag säga. I love them both. Alltså jag gör verkligen det. Jag tar svampen igen. Kolla. Vilka jävla highlighter. Ni kan ju lägga mindre om ni vill. Men det vill inte jag. I love this. Jag älskar detta. De här är också så jävla fina. Alltså förpackningarna. Ifrån dödliga eller? Jävla vad snygga. Okej. Okay. Very excited about it. Måste jag säga. Kolla bara vad sjukt snygg min bas är nu. Oh! Jag älskar en 2016 highlighter. Alltså ni kan aldrig ta det ifrån mig. När jag dör så vill jag att ni lägger så mycket highlighter på mig. Sen har jag då brynen. Och den här produkten är helt ny. Det är en färgad brynmaskara som heter Big Bad Brow. Jag tog den i mellanfärgen, för den mörka såg så jävla mörk ut. Men den ljusa såg bättre ut i undertonen. Kolla vad snygg. Vad kostade den här då? 79,90 vet ni, det är bra. Jag har ju då också en penna. Jag börjar med att göra den här och se om färgen är bra. Händer det någonting eller? Jo då. Färgen var jävligt on point för mig ska jag säga. Det är väldigt sällan jag bara använder ett vanligt bryngelé nu för tiden. Men jag tycker ju det är lite gött eller? Kolla skillnaden på brynen då. Alltså det här är bara med gelén, inget annat. Ändå bra skillnad. Jag bara är ju inne i det här ni vet, som alla kanske inte gillar. Lamination brow. Upp med dem till himlen. Och så vidare. Nej men alltså jag är typ inte arg på det. Är den inte fin eller? Det beror på lite hur de sitter över tid givetvis. Men det här är alltså mediumfärgen. Och jag skulle klassa den som en relativt basic. Bara brynmaskara. De här pennorna, min kompis Amanda jobbar på H&M. Det är en av mina närmaste vänner. Och hon sa att de här är bara, alltså de har bara gjort de förpackningarna lite för att matcha typ estetiken av rebranden. Men det här är alltså deras brow specialist i Espresso Brown. Och det är alltså en helt vanlig brynpenna. Ja, en helt vanlig brynpenna helt enkelt. Och jag tänkte att jag skulle fylla i. Vi har pratat om det här mycket på senaste. Jag vet inte, jag har blivit lite bryn extra brynnördig på senaste. Men jag har tappat lite hår här ute. Så jag gillar, eller det har jag alltid gjort. Men haft, men jag tar bort den här plasten sen. Men jag kommer bara, jag kommer bara borsta igenom dem lite utan någon produkt då. Eftersom brynmaskaran är i. Jag vill inte att de ska vara klumpiga någonstans. Sen kommer jag ta den vanliga brynpennan. En sån här vanlig. Ni vet, oj nu tog jag. Ja. En vanlig jävla träpenna helt enkelt. Och den här kostade ju då pengar. Som ni förstår. 59,90. Förlåt men det är ju fan unheard of. Det är inte ens typ Makeup Mecca säljer något så billigt. Förstår ni? Nu tar jag då i alla fall den här pennan. Och målar. Framförallt här i ytterkant. Alltså jag är så jävla bra på varje färg. Det här är också en perfekt match för mig. Och skuggar. Och sen så drar jag alltid fingret lite över. Man kan också ta spolesidan. Jag vill bara ha ett väldigt, väldigt mjuk övergång. Oj vad bra färg. På mig. Väldigt, väldigt mjukt vill vi ha det. Okej, wow eller? Vilket bryn eller? Gillar vi det här? Den ser liksom lite busigare ut än vad det brukar för mig. Jag brukar ändå ha, även om jag har väldigt mycket bryn så brukar jag ha ganska strukturerade bryn. Men det här ser liksom rätt
käckt ut eller? Lurar jag mig själv eller? Jag funderar på om jag ska bara ta lite mer bryngelé nu när jag liksom har målat dem så att de sitter på plats. Så man liksom laminerar ner dem när jag vill att de ska vara. I kind of like them. Ganska mycket bryn ändå. Ganska caterpillar. Men på ett bra sätt eller? Billigt i alla fall kan vi ju verkligen säga. I deras Make It Easy Eyeshadow Pens och flytande, alltså Bright Liner, så har de fått nya färger och de stod liksom vid den nya displayen, så jag tror att de här kommer att vara kvar i deras H&M Beauty-grej, kanske få nytt utseende sen. Men jag tänkte så att vi ändå har någonting på ögonen. Vi har ju mascaror att testa, men jag tänkte ändå att jag gör en jätteenkel ögonskuggslook med den här typ ögonpennan. Och sen så gör jag då en flytande eyeliner bara med de här Bright Liners. Och de här har jag testat förut. Kanske inte i en full face H&M Beauty dock. De här kostar 69 för övrigt. Den här pennan kostar 79, så det här är väldigt väldigt billigt. Och de här heter alltså Make It Easy Eyeshadow Pens. Och jag köpte då den här lila pennan. Och sen så börjar jag med att måla på mitt look. De här är väldigt väldigt omtyckta. Jag har inte testat formulan innan. De är väldigt väldigt omtyckta och de såg så jävla enkla ut på den här lilla grejen de har på hemsidan. Målar över hela locket. Sen tar jag bara en pensel och mjukar i kanterna. That's it liksom. Och sen kommer jag lägga en eyeliner då, den här, och torka ner. Jag tar lite på penseln så att jag får en full pigmentering. Alltså lägg av. Den här är lite skimrig också, jag såg inte det först. Den här var jättesöt. Om de här sitter bra, så tror jag att vi har en vinnare. Jag gör likadant på den andra. Den andra sidan har lite eksem just nu på locket, så vi får se om den sitter lika fint på det ögat. Okej, extremt fin ögonpenna. Alltså den var löjligt enkel och använda. Älskar den lätta looken alltså som det ger. Jag låter den här torka helt innan vi målar dit eyelinen. Och de här då vet jag redan att jag gillar bright lines. Med det sagt så är lila en ganska svår färg att formulera. Dock gillar jag verkligen hur man håller dem här och så. Så jag börjar helt enkelt med att göra en eyeliner. Och jag börjar alltid längst med fransraden. Och någonting ni kan tänka på. Eller jag börjar alltid med fransraden på det här ögat ska jag säga. Det andra ögat så börjar jag alltid med vingen. Det jag kan säga dock med en eyeliner i den här Brightline-grejen är att de är ganska vattniga. Så lägg inte för mycket produkt för då kommer det att rinna innan den har torkat. Det som gör att den är väldigt fin dock för att den är vattnig är att den torkar ner väldigt fint och jämnt också. Eller de förarna jag har testat. Och sen då så bara följer jag den nedre vaggan, alltså den nedre liksom ögat. Och sen gör jag en eyeliner. Och det hade ju då varit mycket lättare att göra. Om jag hade kunnat hålla käften i 15 sekunder för att göra min eyeliner. Så. Men gud ja, den lila är verkligen lika fin som de andra jag testat. Vill ni ha färgade eyeliner så är de här extremt bra. På den här ögat så börjar jag alltid med vingen. Tittar innan jag fortsätter så att de är något sådana jämna. Alltså jag är inte en perfektionist när det kommer till sådana saker. Det är bara smink, det behöver inte vara perfekt idag. Det kan vara perfekt en annan dag. Jag vill inte vara den som är den, men jag passar för jävla bra i lila, eller? Fan, vilken snygg look! Vadå, vill inte vara den som är den? Jag tänker fan vara den som är den. Jävla vad snygg jag var i lila, hörni. Damn girl! Okej, älskar. Oop! Jag slängde iväg ögonskuggspennan, men jag älskar båda. Absolut ljuvliga. Vill ha fler färger i den här ögonskuggspennan, kan jag verkligen säga. Som är grädde på moset, nej vad säger man, så har de då släppt 4 mascaror. De har släppt, okej, är ni med nu då? Max Drama Lash. Men gud vad jag är poppis idag, det vibrerar liksom i alla hörn eller? Det är bara Matilda jämt, Matilda är min agent för er som undrar. Okej, och det är så sött, vadå hon vill massa saker jämt. Max Drama Lash, Volume Icon Lash, Never Ending Lash, Forever Curled Lash. Jag tänker att jag testar en i den här videon. Och sen så skriver ni nära för vilka ni vill se. Så jag gör en short eller någonting. Alla 4 är i svart. Så här ser borstarna ut. Jag orkar inte bryta allihop på den här videon. Jag gillar nog den här typen av mascara wand mest. Jag vet inte fan förresten.
Jag tar i alla fall den här. Det var den som jag blev mest intresserad av. Och sen så lovar ni att lämna en kommentar på den här lila eyelinern. Så lovar ni att lämna en kommentar vilka ni mer ni vill se. Det här är Volume Icon Lash, Volumizing och Längsning. I'm going to open you. De här kostar för övrigt 99 kronor. Oh! 99 kronor stycket. Och för en gångs skull, jag vet inte varför, men jag känner det idag, så ska jag ta min ögonfransböjare. Det här är från Shiseido. Och sen böjer vi upp de här motherfuckersarna. Mina minifransar. Ni vet att jag har inte mycket att skryta med, hörni. Låt oss säga så här att den finaste gåvan jag fick av mina föräldrar var inte fransar. Jag böjer inte hårt, jag trycker inte heller hårt. Jag vill inte böja av mina fransar. Och jag har så jävla korta, så jag böjer egentligen bara längst ner. Har man väldigt långa fransar, då kan man böja en gång till lite längre ut. Men jag har så jävla ministubbar, så det är inte lönt, hörni. Och sen nu då ska vi öppna den här. Jag heter det här. Oj, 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 vilken fin borste. Vad gör jag alltid med när jag tar på mascara? Jag tittar ner i en spegel. Det gör att ni inte får mascara, i alla fall inte lika mycket, uppe på locket. Sen gnuggar vi in i botten och rullar utåt. Vilken underwhelming mascara. Sorry, H&M. Ni kan ju fan inte få allt. Ska vi testa en mascara till kanske på den andra sidan? Det gör vi. Okej, vad gör jag nu då? Först ser jag till att täcka alla fransar. Det är liksom fokus nummer ett. När jag gör ett lager så här. Och det är ett lager liksom. Även om jag drar borsten 1000 gånger. Ända tills först liksom det har torkat och då lägger på lite till. Fin separation, inte speciellt mycket volym skulle jag säga, men fin separation. Vad sa den mer att den skulle göra? Det var inte ens det den skulle göra, eller? Volumizing och lengthening, det vet jag fan om jag tycker. Jag vet inte om jag tyckte att den var jättevolumizing eller lengthening, däremot så är det en otroligt fin separation på den, vilket jag tycker om. Men jag tror att vi kanske tar en mascara till. Då tror jag att jag tar någonting som ser lite annorlunda ut, fast den kanske ska göra någonting annat också. Det här är en, jo men vi tar den här. Det här är Forever Curled Lash. Och den här kostar också då 99 kronor. Och den här har en helt annan borste, nämligen en silikonborste. Och det gör oftast någonting väldigt... Åh gud, vilken cool! Jättefin, den ser alltså ut så här då. Ser ni? Den har den här böjda lilla... Det är många utav Lancoms som har släppt såna här. Lash Idolen är lite lik och så. Okej, okay. Då gör jag samma sak på det här ögat nu då. Okej, okay, jag kan säga direkt att jag gillar den här mer. På första swipen kan jag säga det. Det viktigaste med mascara är ändå, enligt mig, hur de sitter under dagen. Och ni kommer inte få något wear test i den här videon. För jag är fortfarande mitt i en adventskalendersäsong, du vet, när jag jobbar röven runt. Men vi kan ju prata mer om de här mascarorna givetvis när jag har hunnit testa dem lite mer. Jag kan ju säga direkt att den här mascaran gjorde ju mycket mer för mina fransar än vad den första gjorde. Så för att inte förvirra er då, så är det alltså så här. Nu ska vi se här. Först tittar jag in i kameran så ni ser mina fransar, och sen tittar vi uppåt. Det här är ett relativt välgjort lager. Definitivt mer zhuzh på den här än vad med den första, men återigen, ingen av dem är så här bara wow, this is perfect. Jag tar första mascaran igen och lägger ett tunt lager till. Jag gillar inte mer än 2 lager mascara. Och då tänker ni, varför det? Jo, för att sen tycker jag alltid, oavsett hur bra mascara det är, att de börjar att smula. Ja, men nu händer det i alla fall lite mer på den första mascaran. Ska väl låta den här torka lite till, tror jag. Okej, okay, så kör vi då lager nummer 2 med Forever Curled Lash. Spontant så är min första tanke att jag gillar den här mer än den här, men jag kan inte säga jättemycket om det. Jag kom på att jag också ska lägga mascara på underfransarna. De har jag ganska långa dock, vill jag säga. Så jag brukar mest dutta på typ halva och bara dra ut lite grann. För de blir så jävla så långa, men jag vill alltid ha mascara på underfransarna. Jag tycker inte att sminket är komplett annars. Hör av er om ni vill att jag testar de andra 2 mascarorna, så gör vi det. Jag vet att mascara är en sån här grej som ni absolut vill höra mina tankar på.
Men så här ser alltså mina fransar ut, ändå fint tycker jag. Ingenting extraordinary, men de kostar också bara 199, nej, de kostar bara 99 kronor. Den sista kategorin i H&M Beautys nya rebrand är läppar. Och de hade enormt många olika färger på läppstift som de alltid har haft. Och H&M Beauty har alltid gjort bra läppstift, men tydligen ska vara förpackningarna vara något nytt. Jag bara tog en hög färger. Det här är deras matta läppstift och det här är deras satinläppstift. Om ni vill ha en swatchvideo på de färgerna som jag köpte, let me know, I will do it. Jag kommer posta det här på YouTube i så fall under shorts liksom, om ni vill se det. Men jag tänker ta en utav varje och testa. Och jag kommer börja med satinen och avsluta med de matta, för att de matta kommer säkert att torka ut lite mer. Det är så det funkar. Men jag tänkte att vi i alla fall kunde ta ut dem ur förpackningarna och swatcha dem på handen. Vad säger ni om det? De jag köpte alltså. Jag råkade köpa 7 utav satin och 6 stycken utav de matta. Okej, jag har inte tittat på läppstiften än, men så här ser alltså förpackningarna ut. De röda, alltså de är så snygga, är H&M Beautys satin. Nej, jo, satin icon. Alltså, åh, luktar som deras gamla, ni vet, vaniljiga doften som de alltid haft. Och det är så här. Alltså det är så snygg soft close på de här. Det är alltså satinläppstiften och de matta kommer i den här rosa. De är matta och kolla här. Är det så snyggt. Och kolla. Luktar mindre sött de matta faktiskt. Okej. Okay. Så jag tänker att jag swatchar de här på min arm. Och sen så väljer vi en färg av varje. Okej. Okay. Är ni redo? Bra. Vi börjar med satinläppstiften. Och det här är alltså It's a Gamble. Packs a Punch. Ooh. Billy. Bare Necessary. Också jättefin. Det här är Scarlet Starlet. Oj, vilken för röd. Det här är Thanks a Latte. Och sist ut på satin är Cinnamon Swirl. Och det här var alltså då de som jag köpte ifrån satin. Vilken gillar ni mest? Jag tror faktiskt att jag kommer testa den här sista som heter Cinnamon Swirl till den här ögonlucken, tror jag kommer passa bra. Men jag ska också testa ett matt, så vi swatchar dem på en gång. Okej, okay, jag börjar då på de matta läppstiften. Det här är Punch Drunk Love. Aj, jävlar vad fin i helfriden. Ginger Snap. Också fin. Coral Fusion. Den färgen. Cherry Who. Oj, vilken härlig röd färg till vintern. Ariel. Oj, vilken sjuk varm röd. Snack om nästan orange. Och sist men absolut inte minst så har vi Wednesday. Som är här då. Också jättefin, jag valde mycket mer poppiga färger med den matta varianten. Vilken gillar ni mest? Jag tror ändå att Ariel är min favorit här. Men jag vet inte vilken jag ska testa. Vi börjar med att se hur den satinformulan är då. Jag väljer den här som heter Cinnamon Swirl. Och som sagt, vill ni se swatchet på läpparna sen så kan jag göra det såklart. Oj. Dunderpigmenterade kan jag ju säga. Jag bryr mig inte om en bättre applikation än så, eftersom jag inte ska ha den kvar på, för att jag ska testa en till. Definitivt en satinläppstift. Jag skulle säga att det är väldigt såhär, du vet, ett typiskt läppstift, eller vad man ska säga. Högpigmenterat, glansigt, men inte glossigt. Högpigmenterat, skön på läpparna. Jävligt snygg färg. Älskar förpackningen. Wow. Så testar vi också då Cherry Who, som jag inte kan låta bli, alltså den är så fin. Den såg mycket mörkare ut på mina arm. Älskar hur fina förpackningarna är. Enormt fantastiskt fin formula kan jag säga. Shit, alltså H&M har verkligen gjort det kan jag säga. De här kostar för övrigt, om inte jag sa det, 129 kronor styck, både de matta och satinläppstiften. Det är verkligen stor skillnad på formula kan jag säga. Det här är ett betydligt mattare formula som känns väldigt välvetiga. De känns dock inte vid första applikationen, och det kanske är omöjligt att säga direkt, att det känns inte att de är väldigt, väldigt matta. Men de ser också väldigt, väldigt matta ut dock. Bara för att de är matta så är de absolut transfer. Alltså de kommer inte sitta där hela dagen och utan liksom att du behöver toucha upp dem. Det behöver du. Men jättefina. Låt mig bara släppa ut håret lite så ska vi prata. Okej, så jag tror definitivt att vi kan börja med att sammanfatta att H&M Beautys rebrand, alltså omgörande av hela deras line, är mycket bra gjort. Det är superfina produkter, det är ingen av produkterna som är märkvärdigt dåligt. En del saker är lite mer mediokra, men en del saker sticker också ut enormt mycket.
Jag tror att de här läppstiften, de kommer använda så mycket. Tänk bara, alltså den här läppen i höst med du vet en svart kattig eyeliner, vet jag dör. Så jävla taggad och jättekul liten lansering. Jag har som klart absolut planer på att fortsätta testa H&M Beauty. Om ni vill det så lämna gärna en kommentar. Och glöm inte bort då att jag tävlar ut 2 stycken presentkort, 1000 kronor styck, till 2 olika personer. Alla regler för hur ni tävlar om det står nere i min beskrivning. Och jag tror definitivt att ni kommer ha riktigt roligt med det här märket i framtiden. Det ska bli kul att se vad de hittar på här näst. Ja, jag har bara positiva saker att säga. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och så hörs vi igen snart. Okej.